Hej. Hej. Nej, vi ska vara seriösa. Just det, fan också. Vi sitter hemma hos mig. Och äter glass. Isglass, den kallas Piggelin. Vi tror att namnet kommer från att någon var glad när de gick på gräset. Ja. Och så kom Piggelin. Kväll. Ska vi kolla på film. Hemma hos Jorma kanske. Ja, hos en kompis. En vän. Ja. Och det blir nog lite så här läskiga filmer. Ja. Sen skulle de dansa också. Ja. Det ska de göra. Ha det så trevligt ikväll. Hej då. Hej då.